under hela det här året så hjälper Books and Dreams till att lyfta läkarmissionens viktiga arbete i världen. Och ikväll så ska ni få träffa en av alla eldsjälar som jobbar på plats. En svensk missionärsdotter som har bott hela sitt liv i Sydafrika. I den lilla staden Margate på den sydafrikanska östkusten så har hon byggt upp ett barncenter och en framgångsrik modell som heter som heter Give a Child a Family. Och denna modell exporteras nu till andra delar av Afrika och världen. Hittills så har hon tillsammans med Läkarmissionen hjälpt över 5000 övergivna och föräldralösa barn till en ny start i livet. Varmt välkommen, Monica Woodhouse. Kul att ha dig här. Ja. Jag hade ju förmånen att få besöka dig i Margate. Vi tar ut den lite. I höstas tillsammans med min son Oscar som sitter här. Och det var en resa som förändrade våra liv på många sätt skulle jag säga. Det går inte en dag utan att jag tänker på det jag fick uppleva. Skulle du kunna beskriva... Du har alltså ett fantastiskt ställe som heter Give a Child a Family, som inte bara är ett barncenter, det är så mycket, mycket mer än så. Vad är idén bakom? Ja, idén är ju att barn inte ska vara på barnhem. Mm. Det är ju det värsta som finns för barn att vara på barnhem. Barn ska egentligen vara en familj. Och så det är det vi har satsat på. Mm. Vi har satsat på att försöka få ut barnen ur ett tillfälligt boende och inte vara på barnhem. Mm. Och när kände dina svenska föräldrar som hette Alice och Dag Palm, de kom till Sydafrika som missionärer. Hur minns du din uppväxt? Du fick ju följa med dem mycket ute i byarna och sådär. Jord, lera, hydde, koskitgolv, damm, lekte med svarta barn. Det var... Fyra språk fick jag på köpet, så att det var inget som kostade mig något. Krugerparken, vi bodde 20 minuter ifrån Krugerparken i Sydafrika, vilket de vilda djuren är och det. Och det var vi nästan varannan helg för att hälsa på och ta dit alla våra svenska vänner som kom. Så skulle vi dit och besöka. Visste inte mycket om apartheid, man växte upp. Vi var ju som, vi hade suluvänner och... Så vi visste ju inte vad det var apartheid egentligen var just då. Mm. Och jag jobbade med andras barn sen jag var 9 år gammal. Du hjälpte dina föräldrar på olika sätt. Och sen jobbade du också på ett barnhem. Ja. Men inte så länge. Nej, det var det jag blev bränd för barnhem. När jag såg hur hemskt det var. Vad var det som var så hemskt? Ja, de här barnen är som får. Man ska alltid göra allting i en grupp. Man ska aldrig ta tid för den individuella. De blev utsatta för sexuellt misshandel. Jag var 17 år gammal, förstod inte någonting. Jag kände att någonting var fel, men jag visste inte riktigt. Men jag fick veta senare år att själva rektorn på barnhemmet utnyttjade barnen sexuellt. Så jag bestämde mig då redan att det är familjen som behöver hjälp, det är inte barnet. Mm. Det är mamman och pappan som behöver hjälp i allt det här. För att här tar man bort barnet ifrån sätter in det i ett barnhem och försöker hjälpa barnet. Mm. När det egentligen är mamma och pappa som behöver hjälp. Mm. Men många av de barn som kommer till dig, alltså det går ju till så att de sociala myndigheterna kontaktar er och frågar har ni plats hos er för att ta emot. För det finns ju... Hur många barn som helst i Sydafrika som behöver hjälp. Vad har de ofta varit med om? En del har ju inga föräldrar och en del är övergivna av olika skäl. Alltså den minsta vi har tagit emot på centret, en 8 timmar gammal baby. Som hittades i en ytterdass i gropen. Kom till oss som 8 timmar gammal. Vi är enda centret som tar bebisar. I vårt område, ända från Durban neråt. Mm. Sen hade vi också ett barn som var 2 månader gammal som var sexuellt utsatt. Och sen är det andra, deras föräldrar har dött i HIV, AIDS, TBC, lite olika
ja, olika, alltså de utsatta. Vi har haft barn som var så slagna så att kläderna satt fast på dem. Vi fick lägga dem i ett bad med vatten för att liksom få av kläderna på dem. Mm. För att de hade stulit 2 kronor för att de var hungriga och ville gå och köpa lite chips. Mm. Och då fick de slog pappan dem för det. Och ni ger ju de läkarvård, ni har fantastiska terapeuter och sedan får de gå i skolan. Mm. Ni har ju skola för riktigt små barn och de stora barnen får åka iväg till den kommunala skolan. Och sen efter 9-12 månader så väljer ni ut en passande fosterfamilj. Hur går det till? Vi har ju en bank av familjer som väntar barn. Mm. Så att vi började med att vi ville, de här barnen satt fast i systemet, om man säger att de satt fast liksom i det här att de fick vara det mycket längre när vi började. Så vi började, alltså jag bara började knacka på alla dörrar och se hur vi skulle få ut de här barnen. Och sen till slut så startade vi eget program. Så en utbildningsverksamhet. Ja, vi jobbade för att vi förstod att folk ville och kunde ta hand om barn. Men visste inte hur. Så då så sa vi, okej, men om vi hjälper er hur ni gör det så är ni villiga. Mm. Ja. Så vi började med en utvärderingskurs för föräldrarna. Att kolla att se att de skulle kunna ta hand om det här barnet. Mm. Så det här är vanliga människor som är kanske vanliga fattiga människor som bor i Sydafrika som tar hand om de här barnen. För jag måste bara fråga, för hur gick det till? Du upptäckte ju hur det gick till när de sociala myndigheterna valde ut fosterfamiljer. Ja, jag var med några gånger för att jag tänkte jag vill se hur de gör det här. Och det kommer de in och sätter sig i soffan så här och liksom, jaha, du vill ha ett barn, säger du. Och de frågar, de ställer ingen fråga. De hade inte papper, de hade inte penna. Mm. Och de tittar runt huset och tittar, ja, du hade en pool, ja men det går bra. Du kan ta ett barn. Kom in och skriv in en formulär imorgon. Och jag satt där efter 20 minuter och sitter i bilen för att jag körde ju socialen då för att de hade inte egen bil. Mm-hmm. Och satt i bilen och så sa hon till mig, sa jag till henne, jaha, vad ska hända här nu? Ja, de kan komma och ta ett barn. Inte utav våra barn, sa jag. Och det var det som gjorde att vi verkligen sa, nej, här måste vi göra något åt. Mm. Så vi skapade en hel kurs, vi skapade ett helt program runt omkring det och vi satt igång med en utvärderingsprocess på 6-8 månader där man får möta familjen, möta föräldrarna, barnen, alla som är över 18 får polischeck. Ja, det. Och sen när de har gått igenom det så får de gå en kurs. Och när de har gått den kursen och klarat kursen på 5 dagar så får de sen då sättas på den här banken. Mm. Och när vi har barn eller det finns barn i området, i samhället som behöver familj så plockar vi från den här banken. Mm. Så de är färdiga och väntar på barn. Så får de även lära sig odling. Så att väldigt många familjer har startat egna verksamheter. Ni har rena grönsaksfarmen där. För att de var vanliga familjer så tänkte vi att kanske behöver hjälpa dem på något sätt med lite ekonomi och så. Så en del började bara lite odla så blev grönsakerna så bra så de kunde inte äta alltihopa, de kunde inte ge bort alltihopa. Och då började vi liksom att hjälpa dem att komma igång att sälja och göra marknadsföring för dem då. Mm. Och allting började med att Monica och din man Basil började ta emot mammor och barn som var på flykt. Mm. Och lät dem bo i er trädgård i husvagnar. Mm. Husvagnar som ni egentligen hade tänkt åka på semester. Mm. Här är du med hela din fantastiska familj. Du måste ju berätta. Du har egna biologiska barn. Du har adoptivbarn. Ja. Och ett gäng barnbarn. Ja. Jag har 3 barn som växte i magen, som jag säger, i mig. Och jag har 5 barn som växte i hjärtat. Så på det sättet så har jag 8 barn. Alla flickor, alla tjejer. En del fick vi som tonår. Så vi hade kanske 5 tonår på ett tag. Men det har varit en fantastisk resa. Alltså fantastiskt. Det är grädde på tårtan att ha barnbarn sen på det sen. Vi har 9 barnbarn.
Och det känns fantastiskt att kunna vara med på det. Och ändå så hinner du gå runt på ditt center och ge alla barn ett leende, ja, i stort sett varje dag när du inte är runt i Afrika och missionerar om din fantastiska modell. Ja. Ni kan läsa ännu mer också i Books and Dreams om Monikas fantastiska resa. Men jag tänkte fråga, för att här ikväll så har man möjligheten att hjälpa dig i ditt arbete genom att bli skyddsängel via Läkarmissionen som finns här på plats och berätta precis hur det går till. Och det handlar ju om ett långsiktigt arbete där ni behöver hjälp på olika sätt. Vad skulle du säga att ni behöver hjälp med nu? Vi har ju stora drömmar inför framtiden. Vi har Afrika är öppet för det här. För att FN har ju deras egna barnrättigheter och det. Så alla vill göra något men vet inte hur. Och det som gör att det här är så fantastiskt. Det här programmet är ett know how to do it. Och vi har gjort det så att vi brukar säga det som är en resväska. Så vi kan ta det till vilket land eller till vilken organisation som helst. Och de kan fortsätta med det. Att lära upp andra då i det landet. Så idén är att lära upp människor som redan har ett hjärta för det här. Och sen att de ska kunna gå vidare i sitt eget land, i sitt eget språk. För att alla våra kurser vi driver har vi översatt till portugisiska, zulu och afrikansk och engelska. Och du har ju fortfarande mycket kvar att göra i Sydafrika. Det har precis varit val. Hur skulle du säga att läget är i landet? Jag är glad att valet är över. Ingenting händer, eller väldigt lite händer på ett år från myndigheterna, för att allt är så inblandat i politik. Men jag är ju i alla fall glad att vi har haft det så pass sån demokratiskt val som vi har. Och jag tror den här gången så var det många som röstade för ikon Nelson Mandela. I och med att han dog då som han gjorde förra året. Men vi vet inte hur det kommer bli i framtiden. Jag tror att det är väldigt spännande läge i Sydafrika just nu. Men vi har mycket problem med kriminalitet, mord. Var tredje minut är barn utsatta för mord eller sexuellt utnyttjande. Vi har också mycket med ekonomiska problem, många fattiga, 60%, mellan 50-60% arbetslöshet. Så det vi har många stora många problem. Många dör fortfarande i AIDS. Precis, också. Så det är de som dör. Ekonomin, skolgången är dålig. Det behövs så mycket, det behövs göra så mycket. Och folk börjar vänta att de har fått alla de här löftena och nu väntar de på att någonting ska hända. Och de börjar bli lite trötta och man ser att det... Så det har varit tufft. Och det är fortfarande tufft. Jag säger att jag kommer aldrig bli arbetslös. Aldrig, för att det är så mycket som behövs göras i det. Just de här delarna med barnen och familjer. Vi jobbar ju med hövdingar och så där i byarna. Och det är så roligt att se hur de vänder till oss och säger, men det här är vad vi vill ha. Och det känns positivt, väldigt positivt. Monika tar sig emot som en hjälte ute i byarna, kan jag intyga. Jag och Oskar var med där och de bara, Monika! För du har hjälpt dem på så många olika sätt. Läs ännu mer om Monikas resa i tidningen och även i Läkarmissionens tidning Svenska Journalen som ni får med er. Där är min son Oskar 9 på omslaget intervjuad. Och Oskar, du kan säkert också svara på frågor om någon skulle undra ännu mer, eller hur? Stort tack, Monika! Tack. Och missa inte chansen att hjälpa till så att ännu fler barn får hjälp. Jag tänkte bara säga att om ni var i Sydafrika så skulle vi säga Siyabonga Gakulu. Och jag vill bara också säga att bli en skyddsängel så får ni, för 50 kronor så får ni en sån här. Och sen ska de ringa er eller kontakta er om hur ni kan gå vidare med givandet. Stort tack, Monika Woodhouse.